Mikael, välkommen till BK Häcken Hisingen. Hur känns det att vara här? Många tack, först och främst. Jag är såklart otroligt glad för att det kan lyckas och gläder mig till den här challenge, utmaningen. Det gläder mig mycket till. Vad vet du om BK Häcken? Jamen, jag vet en lille smule om Häcken. Jag vet att en gammal dansk fotbollsspelare, Stig Tøfting, har spelat här uppe. Och så vet jag det är en klubb efter jag har snackat med någon som har spelat i Allsvenskan, är en klubb som gärna vill spela positiv och god fotboll. Så det är i alla fall vad jag vet om den inte vidare. Du har varit där i några timmar. Väldigt bra intryck av klubben. Den är för länge. Ja, min första intryck är otroligt gott. Jag har redan blivit budt verkligen gott välkommen. Verkar mycket familjärt och folk verkar super vänliga. Alla, vad kan man säga, faciliteter. Nu är det igång med att bygga nytt, kan jag se ut på träningsanlägget, men det kommer till att vara supergott. Och stadion är också verkligen fint. Minner lite om min gamla klubb FC Nordsjælland, så superfin stadion och jag gläder mig mycket. För de som inte känner dig eller vi inte lär känna dig ännu, men vad är det för typ av spelare? Ja, men jag är nog en gammaldags klassisk tier. Han där tänker lite mer fotboll än han är hårdlöpande. Vänsterbenet, god teknik, den klassiska playmaker vill jag nog kalla mig. Sen också, jag har haft mycket samtal med Martin med coach. Mm. Vad har ni pratat? Jamen, jag har snackat med Martin om tingene här uppe, hur ni gör tingene på, hur han ser mig och ska komma in på det håll här. Så vi har haft många goda samtal som också har hjälpt på att jag har en helt riktig mavefnämsel med att jag ska komma här uppe och vara med till att få Häcken fram i Allsvenskan, så det gläder mig mycket till. Jamen, min förväntning är först och främst så vill jag gärna prova att spela mig på hållet och hjälpa den vägen igenom. Och samtidigt så hoppas jag för hela hållet och byn och klubben att vi kan komma så långt upp i räcken som möjligt. Jag vill inte sitta här och säga att vi ska bli nummer 1, 2 eller 3, men jag har i alla fall ett mål och ett hopp om att vi ska spela med upp i den övre halvdelen av tabellen i alla fall. Du har spelat i Danmark i stort sett hela din karriär. Vad vet du om Allsvenskan? Jamen, jag vet efterhånden mer och mer. Jag har haft vänner som har spelat i Allsvenskan och vet att især fankulturen är verkligen god. Där kommer verkligen många människor och jag vet också att de spelar riktigt god fotboll. Jag vet inte, man har måske alltid sagt att den danske liga har varit nummer 1 i Norden, men efterhånden så har Allsvenskan också bevisat att de är i alla fall med helt upp i toppen, så i alla fall en sinnsyn god liga, en sinnsyn god räcka med massor av god håll och duktiga fotbollsspelare. Jag tänkte avslutningsvis, vad skulle du vilja säga till alla supporter? Jamen, jag vill gärna säga till supporterna att jag gläder mig helt vildt till att bära deras tröja och förhoppningsvis så syns jag också att mina prestationer på banan, och jag vill göra allt för att vi lyckas med alla våra mål i den kommande säsong, och jag gläder mig till att se er på stadion. Tusen tack och varmt välkommen till Många tack så mycket.